Ja, då ska jag berätta om hur man böjer substantiv. Och vi börjar ju här borta. Och börjar med att fundera på om det är ett enord eller ett ettord. Och det här är ju lite svårt alltså. Man måste ju lära sig det här helt enkelt. Om det heter en eller om det heter ett. De flesta är ju enord, men det finns även många ettord. Men vi börjar med enorden. Om det är så att det är ett enord som slutar på bokstaven A, som till exempel blomma, då är det så att när det är många, flera stycken, plural kallas det, då lägger man till ändelsen OR. Så en blomma blir flera blommor. De som inte slutar på A, de andra enorden, de kan antingen bli ER, få ändelsen ER, eller ändelsen AR i plural, i flera. Och det här kommer vi att lära oss så småningom, men det är en lite svårare regel. Så vi låter det vara så länge att vi försöker lära oss det lite än så länge. Och vi jobbar vidare med det. Men så är det. Till exempel så kan det vara en banan som blir flera bananer. Eller en fisk som blir flera fiskar. Sen har vi de här ett-orden då. Då är det lite annat att tänka på. Nämligen att fundera kring om ordet slutar på en vokal. Slutar ett-ordet på A, O, U, Å, E, I, Y eller Ö? För då blir det olika. Slutar ordet på en vokal? Är svaret nej. Det slutar på en konsonant, ingen vokal. Då är det samma, ingen ändelse. Till exempel ett glas som slutar på bokstaven S, inte med bland vokalerna. Då heter det flera glas. Ett glas, flera glas. Men slutar det på en vokal? Till exempel ordet bi, ett bi. I finns med i bland vokalerna. Då blir det flera bin. Ändelsen n läggs på. Ett bi, flera bin. Sen kommer vi till de här bestämda formerna. Att man menar någon precis sak. Bestämt de här, eller den här, eller det här vill jag ha. Då har det betydelse hur man böjde det i flertal här nämligen. Eller i plural då. Är det ett ord som har böjs till or, alltså som slutar på a i singular i första formen, blir det or i nästa form? Ja, i den här formen då, bestämd form singular, då är det, lägger man till ändelsen en. Till exempel en blomma, flera blommor, den här blomman. Den här, eftersom det är ett enord ju. Men är det någon av de andra, till exempel då som vi hade förut, en banan, flera bananer, då blir det bananen. Eller en fisk, flera fiskar, den här fisken. Det finns lite undantag här för de här arr-orden, till exempel speglar. Det blir faktiskt speglen, man gör liksom om ordet lite där. Men i de flesta fall så är det så här. Det här hänger också vidare till om man menar de här, flera stycken speciella, bestämda, att de här menar jag. Då är det flera, men det är precis bestämt de här jag menar. Då hänger det liksom med här. Var det or här, då blir det or här. Blir det er här, då blir det er här. Var det ar här, då blir det ar här. Till exempel blommor. När det är många bestämda jag menar, då blir det blommorna. Eller bananer, det blir bananerna. Eller om det var fiskar, då blir det de här fiskarna. Det hänger liksom här. Med ett orden då, så är det i bestämda formen lika när det är det här, det här. För då är det ett ord, då heter det det. Det här biet. Ett bi, flera bin, det här biet. Ändelsen blir ett. Men det blir likadant
på det andra sättet om den nu slutar på en vokal. Som vi hade exemplet ett glas, flera glas, det här glaset. Men när det är många, de här, då kan det vara lite olika. Då har man en eller an som ändelser att välja mellan. Då hade vi ett glas, flera glas, det här glaset, de här glasen. Eller så har vi ett bi, flera bin, det här biet, de här bina. Det är lite mycket att hålla reda på, men lycka till!